Nu ska vi hitta ett avspänt läge i halsen för din röst. Vi låtsas att det är 25 minusgrader i rummet och du vill värma dina händer. Kupa händerna framför munnen och blås ut den varma luften djupt nerifrån lungorna. Blås ut två puffar efter varann. Och igen. Blås ut två puffar efter varann och tryck på med magen på varje puff. Känn avspänningen i halsen och behåll den här känslan när du säger efter mig. Ho. Hu. Hö. Jo. Ju. Jö. Vo. Vu. Vö. Vå. Puffa på med magen så att det sista å:et kommer ut. Vå. Vå. Jo. Ju. Ju.